Tjena, tjena! Fotomicke här. Nu ska vi se vad vi håller på med. Ni ser här, det här är min lilla väska. Det här med FFPP eller FAP eller vad det nu heter. Det är så jäkla mycket grejer. Man ska ha en iPad med flygkartor och man ska ha en massa sådana här olika för att få ner tv-bilden och det. Och sen måste man ha en sån här stor tv också. Så att, jag vet inte, det känns onödigt. Det här är det optimala. Och sen har man ju sändarna då, och sen har man ju sina goggles på. Och då tar vi fram den här enorma, fina... Kolla, här har vi allt här. Så! Där! Och så går vi upp och lyfter direkt här. Det här är ju melodin alltså. Det förstår ni. Det är det här, det är ju kamera inbyggd i den. Det blåser lite grann idag här, så vi får dra på lite gas här. Så. Ja, du märker, va? Eller hur? Det här är mycket enklare. Och så ser man ju, man ser ju vart man flyger också. NFPV eller vad det nu heter. Tjena, tjena!